Hej och hjärtligt välkomna till Musikstils vårkonsert 2020. Jag heter Mårten Fredholm och är grundare av Musikstil. Vid min sida har jag Johanna Klingfors som är verksamhetschef här på Musikstil. Det här året har vi tagit hjälp av den senaste tekniken för att kunna livestreama allt det vi gör här så ni kan se på det vart ni än befinner er. Vi är supertaggade på att få lyssna på gänget bakom mig här. Men först vill jag bara säga det att alla elever träffar oss på Musikstil som vanligt i höst med fysiska lektioner. Både ute på skolorna men också i våran lokal här i Tibble, Täby centrum. Men man kan också gå digitalt, distanslektioner om man önskar. Med det sagt så tar vi och lämnar över till våran eminenta konferensier Oskar Axerup som ska presentera våra pianister och vad de ska spela för oss. Så välkommen upp på scen, Oskar. Yes. Tack så mycket Mårten och Johanna. Då ska vi alldeles strax få lyssna på Det bästa kanske inte hänt än av Molly Sandén. Men innan dess så är jag väldigt nyfiken på vilka jag har bakom mig. Så därför frågar jag, vad heter du? Colin. Colin, härligt. Vad heter du? Tilde. Tilde. Och vad heter du? Alicia. Alicia, härligt. Då kör vi. Riktigt, riktigt snyggt lirat. Gott folk, nästa akt börjar 12:15. Men vi avslutar den här akten med att ge de här flickorna en stor och varm applåd.